Filmmusiken spelas av Norrköpingsbandet Clockwork Crew. Regissör, manusförfattare, producent, skådespelare, videoklippare, 20-årige Mattias Parr från Norrköping. Redan 7 längre filmer, 13 kortfilmer och ett par tv-produktioner bland annat bakom sig. Och ett fjärde pris förra året i Stockholms film- och videofestival med Hydra. Han har samma ambition med den här filmen i vår i Stockholm. Ja, det är så mycket trångsynta människor i världen så vi tänkte ge dem en liten rövspark. Ja, det är väl huvudsyftet med filmen. Gör man det? Ger man en rövspark genom att en mormor är punkare? Ja, man gör det faktiskt. Det borde inte vara så egentligen. Men om en mormor skulle gå ut med att hon är punkare så skulle alla höja extremt mycket på ögonbrynen, tror jag. Idén att försätta en äldre kvinna i en konstig eller åtminstone annorlunda situation föddes för ett år sedan. Men kycklingen är ju inte klar. En mormor, det gällde att hitta en dam med rätt åldersklass då? Det var det svåraste, helt klart. Jag trodde att folk skulle dyka över den här rollen. Ja, ge mig den, men det, så var det inte alls. Utan damerna var väldigt rädda för den här rollen. Men jag fick till slut Liselott att ställa upp. Lindeborg. Liselott Lindeborg. Love you baby. Mm. Hon räddade hela filmen faktiskt. Annars hade den lagt ner. Jag har haft jätteskoj. Det är otroligt roligt att jobba med amatörer och hela eld. Det de brinner för, det är verkligen jätteroligt. Det finns ju sådär mycket med att man måste vara ung. Det upplever man ju när man kommer upp i den här åldern. Så det bråkar vi en del om. Men det tror jag vann det slaget. Vad har du tänkt dig för något idag? Ja, jag vill gärna ha Top Gun. Det var en bra film. Han fick med allting, tycker jag. Är du punk eller har du varit punk? Nej, jag har inte varit punk. Punk fanns inte på min tid. Du är mamma till Emma som har varit frisör, ja, i filmen. Ja. Vad tycker mamma då, mormor? Jo, jag tyckte det var häftigt. Jag är inte mormor, men farmor. Så jag får gå hem och fundera över min farmorroll. Farmor kan bli punk också? Ja, eller något annat. Va? Som jag kanske vet. När man får sin tankeställare liksom och funderar över sitt liv. Mm. Det gör du? Ja. Det var jättehäftigt att se. Jubel där nu. Sport och basket idag blir...